Hur sen? Ja. Du kunde kanske ha ringt. Nej, kunde. Har du tappat något? Nej, vad tror du det? Fan, hörde du smällen? Nej, Linus. Hur då? Du ska hitta en skola åt honom. Vad är skolan? Är den använd eller vad? Han har hotat en elev med. Varför har du ett vapen? Vet vad jag håller på med. Nej, tydligen inte. En känsla av extra säkerhet bara. Extra säkerhet? Skämtar du med mig? Fattar du vad som kunde ha hänt?